En båtutflykt på ett gammalt skepp. Ett gammalt skepp. En lång kö till det gamla skeppet. En lång kö. Vi står i den långa kön till skeppet. Vi köar för att gå ombord. En ankare. Båten har en ankare. Vi går ombord. Det kostar 1400 kroatiska kronor för vår familj. Vi visar våra biljetter. Vi väljer våra platser. Kaptenens rum. Ett rum. Kaptenens rum. Skeppet avgår. Skeppet avgår. Vi sitter på stolar på soldäcket. Vi sitter och njuter av utsikten. Njuter av. Ett skepp, det är en båt. Det är samma. Båten går längs kusten. Vi ser små byar och stränder. Vi blir bjudna på drinkar. Han delar ut snaps. Här fick vi som välkomstdrink. Jag vet inte vad är det för någonting. Men han sa att det är en bra sprit. Ingen aning. Klockan är 9.00 och de delar ut snaps. Skål! Vi passerar fina stränder. Vi passerar små byar. Jag går runt på skeppet. Det finns ett soldäck. Ett däck, ett soldäck. Många passagerare sitter på soldäcket. Många passagerare. De tar bilder på varandra. Det finns ett solskydd. Det är det som skyddar mot solen. Ett solskydd. En trappa ner. Jag tar trappan ner. Jag går ner för trappan. Här står 2 stora grillar. Det finns några toaletter på skeppet. Vi kan titta. Nej, det var låst. Här. En toalett. Flera toaletter.
På det här däcket finns det bord och bänkar och stolar. Människor sitter och pratar med varandra. Det finns ett annat soldäck längst framme på skeppet. Längst framme på skeppet. En kock. Kocken rensar fisk. I priset ingår läsk, vatten och vin. Så man kan ta så mycket man vill. En matros delar ut mackor. En matros, det är en sjöman som arbetar på däck. Det är varmt och solen skiner starkt. Solen skiner starkt. Vi smörjer in oss med solkräm. En simpaus. Skeppet stannar och de som vill hoppar i vattnet och simmar. En åsna, flera åsnor. En vild åsna, flera vilda åsnor. Kocken steker fisk. Han steker fisk. En mås. Många måsar. Många måsar flyger.
Det är dags att äta lunch. Det är dags att äta och äta. Till lunch äter vi stekt fisk, stekt kycklingfilé och färsk kål. Han diskar. Han diskar för hand. Han diskar för hand. Det är varmt och skeppet stannar igen. De som vill kan hoppa i vattnet och simma. De hoppar i vattnet och simmar. Nu är det kväll och skeppet anländer till stranden. Vi kommer tillbaka till stranden. Alla passagerare går i land. Vi går också i land. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Hej då!